bara fick in med mat. Jag precis käkat på Max. Mm. Och det här är den värsta grejen. Jag vet den här lukten. Smutsigt. Äckligt. Det finns någon sak som är värre. När man säger curry och kycklingbaguette. Det luktar det. Har du provat haft det skäggen någon gång? Tackar, tackar. Då har vi landat. Vi har en Kiruna, Jimmy. Fan vad gjorde så, man filmar ju lite förr när man typ reste utomlands, man hade film i kamera. Och så jag minns jag när jag kollade på sen efter, så i varje klipp så säger jag så här: ja, då är vi då framme vid, eller nu är vi, är så jävla äckligt att titta på, jag vet inte vad jag vill säga om, berätta något. Vet folk vad vi ska göra liksom? Nej, jag tror inte det. Ska vi ut och jaga eller ska vi klättra? Vi vet inte. Vi tycker att vi ska åka snowboard i alla fall. Jag ser lite och skjuta här. Är det med cabbies eller? Det är cabbies. Hur planerat är det egentligen om man säger så? Jag vet inte vad som händer. Vad gör vi idag till exempel? Jag vet inte. Vad händer efter vi hämtar väskorna? Ja, vi börjar där. Vi hämtar väskorna och det är nickalukta. Då åker vi nickalukta med. Ja, gött. Så där då, boys. Vad säger vi? Jag vet inte. Vad gör på mig? Vi diskuterade om vi skulle hämta karta och stavar. Ja. Eller vi bara ska gå på en gång. Vi går på en gång. Alltså hur mycket planering finns det bakom det här? Alltså det enda som finns kända, det är ju liksom utrustning. Det, mer än så är det ju inte. Det är förbannat lite planering. Men jag tycker alltså, jag vet inte, det står här Kebnekaise, Västra leden. Ja. Man har ju hört talas om Västra leden. Ja. Alltså grejen är att vi har ju också frågat lite grann nu. Vi var inne på att vi ändrade oss, för att min morbror som är lite äldre sa, men jag gick upp öster och det var inga bekymmer och problem. 1879. Ja, men han var 50 när han gjorde det. Men okay. De hade ju guide med, så tydligen när vi har frågat och det är så lite ishacker och klättring och... Ja, det hade varit kul, jag känner det. Det är någonting i mig som blir lite så här, fan. Vi tar det som det kommer. Ja. Vi får känna lite på det. Ja. Vi skiter i spiskor också, eller? Ja. Ja, vi tar det som kommer där med. Ja, just det, det är något man skulle ha haft dubbar och grejer. Men hur viktigt är det egentligen? Jag känner inte det på, han sa att det är lugnt, sa han. Det är lugnt. Jag går bara fota upp. Jag tror inte det är så farligt. Men jag känner mig ju överkittad för det här. Jag känner ju som att jag skulle mer kunna bestiga ett riktigt berg liksom, än en kulle. Alltså det som man ser ju kanske själv hur det ser ut. Jag vet inte om det är det här. Jag vill inflika med att det här är ett berg. Är det det här som vi ska bestiga? Pilen säger det, alltså vi ser. Ja. Är det? Ja, pilen säger det. Vi hade tänkt så här att imorgon ska vi bestiga Kebnekaise, men idag så tar vi oss så långt som möjligt till en bra plats att kunna slå upp ett tält på. Så det är väl typ första hållplatsen. Slå upp tält, se att det blir bra, fixa ett bra ställe. Käka bullens kurv. Bullens pilsnickar. Det är tack vare Johan, det säger. Ja. Vi promenerar eller kommer snabbare? Vi börjar gå. Det är inte mycket mer att göra. Det är bara att tuta och köra. Det stod Kebnekaise där. Jag tror jag tänkte också det. Jag vet inte. Kör lite offroad nu. Folk har ju tältat så här. Det är så jävla nice. Det ser fint. Ska vi slå oss ner här eller? Har vi hittat stället? Alltså man måste se runt hörnet här. Det är Ivan Överdrivan som har slagit upp tältet nu också. Vi slår på stort. Ja, det är vackert ändå. Helvete vad fint det. Det här var precis jättejobbigt där. Vadå? Din kantin eller? Man har en kantin. Men jag tänker att typ såhär, det man gör är att man hittar ett ställe. Tjena grabbar. Att vi hittar ett ställe och slår upp tältet på och ser vad det är vi har införskaffat oss. Ja. Så att man får ett litet hum om vad det är för grejer. Ja, det kollar vi inte innan. Är det bara jag som gör det? Det ena går i shorts och linne och vi går i tung jävla utrustning. Ja, nu har precis dödat någon och grepp ner.
Sen kommer jag inte att jag fått mina briller också av en taxichaufför. Ja, det ska vi inte glömma. Snabba, ja, det... så Johan kommer gå 10 km fortare än oss andra. Något vi ska glömma, det är mina briller på flygplatsen. Det är något vi ska glömma. Gjorde du det? Ja, gjorde vad vill du ha? Åh, oh, gött. Nej, men det var inte så jobbigt det här. Det, se, alltså, ser backen ut så här, då kommer jag förmodligen bryta ett ben. Någon... Ja, ja. Jag är väl kanske den personen som inte kommer göra det med tanke på att mina skor är typ såhär... Vi kan gå på... Kan du inte bara dra upp lite grann? Får vi bara se hur höga skorna är? Nej, just det. Fasta grejer också. Det är viktiga grejer att man ska fästa saker. Fästa fast skorna. Det är jävla... Alltså... Vad ska jag göra, hörni? Vad ska jag göra? Det ser ut som att du ska vandra och ha brutit benen samtidigt. Alltså, tävla... Det var så jobbigt, alltså. Yes, säger man för någon. Yes. Yes. Yes är det äckligaste ordet man kan säga när man tävlar. Nej, det här också. Yes. Ja, en liten snabb. Den är vidrig. Fan vad jobbigt att gå. Hur är det med... Har du... jobbigt att gå. Det går tre meter. Fan vad jobbigt att gå. Har du koll på det, ja, hur långt vi går? Det har du koll på ett år sedan. Alltså, jag har med en sån här modern klocka. Där man har lite så här olika... Ja, men kolla här. Ja, man trycker på en knapp och så snurrar alltså, det bara. Det snurrar alltså, bara. Man klickar lite så här. Vänta, jag vet inte vad man klickar. Jo, det är då. Ja, tidtagare heter det. Ja. Man, det kan snurrar, lite, snurrar, man kan ta lite tid. Det snurrar och man vet inte varför det snurrar för. Det bara snurrar. Jag har faktiskt ingen aning. Nej. Han snurrar det här. Hur fan ska man räkna ihop det? Hur vet jag hur länge det har gått? Ja. Men alltså, sen, hur många ställer in datumen på klockorna? Klick, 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 klick. Ja, exakt. Klick, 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 klick. Fan vad det är jobbigt och onödigt. Det är jävligt varmt måste jag säga. Det är det. Alltså, det känns lite som man har överklätt sig på något sätt. Alltså, jag har ju underställ, flanellskjorta, världens tjockaste jacka känns det som. Huvudbonad. Jag fick mycket en liten tunnare jacka ner, som att du köpte en fliströt med också. Jag undrar om jag kommer använda den och flanellskjorta någon gång. Flanellskjortan kommer du använda? När du växer upp och blir man. Blir man. Ja. Skogsman. Du är en liten storstadspojk nu. Ja. Oj. Ja, det här är första, det första sprayen. Vart känns det på er mest? Just nu när ni går, vart jag känns det? Jag har jätteont här. Här är jätteont. Det klämmer jättefärligt. Redan! Jag har gått höfter. Där borta. Jag har gått till höger här. Jag kommer ihåg det. Har du det? Ja, jätteont. Höger ben börjar jag verka. Ah. Alltså jag vet att mitt ben kommer svulla upp till slut. Jag kommer att sluta med att en räv står och äter på mig. Varför tar man inte bort stenen för att göra platt här? Varför är det en väg på bara? Ja. Här tror du kunna ordna typ någon cykeltransport eller något. Börjar jobba i kommun här och skriva det. Ja, vi ska asfaltera. Det kan inte asfalteras. Ja. Går vi ens åt rätt håll eller? Jag har ingen aning. Det känns som att vi bränner mycket onödig energi här för att gå fel håll. Vi ser en skylt där uppe någonstans. Ja. Aha, vi har bara kommit till fjällstationen. Ja, vi är fortfarande fjällstationen. Det är base camp. Ja. Så vi har inte bara gått än. Är någon mer jag som tyckte att det var lite jobbigare än vad det skulle vara det där? Ja. Det är ingenting. Jag måste säga att det är sjukt fint alltså. Det är det faktiskt. När man ser så här så ser det verkligen ut som en sån här Mount Everest station liksom. Jag hör ju bara den här. Nej. Fan vad dåligt. Så här låter det. Kan vi betygsätta fula tält här i området just nu? Men vänta, okej. Vi står här bara lite bort. Jag ser det direkt. Det kommer gå omfärgade. Vad är det där? Står det där ens? Kan man ens krypa in i det där? Ja, de vann faktiskt. Varför? Är det bara vi som är idioter nu eller? Vi har gått 1 kilometer. Ja, du ser. Så. Nej, bara 9 kvar va? Ja, 9 kvar. 8 kvar. Ja, nej. Kan det 8 står det? 8. Ja, men då så. Nej, fan, vi går upp och vänder. Kolla här nu. Vi har gått 400 meter. Ja. Kebnekaise fjällstation. Ja, men nu måste man få avrunda lite. Ja. Det gör man här uppe har jag hört. Men varför tältar alla här? Varför är det ingen som tältar liksom lite längre bort? De kanske är på väg tillbaka. Inget annat typ såhär, nej men man gör inte så. Nej men de är typ back to bars. Ja, men de har precis varit uppe. Ja men de har säkert historier att berätta. Men känns det inte lite som att vi är lite idioter som bara går?
Det är de enda som går härifrån nu. Det är på väg att bli mörkt, därför de här ska inte, de har väntat till imorgon säkert. Vad är det som är viktigt nu egentligen, alltså att just hitta ställe grejen? Är det bara att dricka vart som helst här? En fråga, vi kan börja där. Är det bara att dricka vart som helst? Ja, det är en fråga. Ja, det är det. Ja, det är kan, så. Kan dricka exakt vart som helst. Mm. Du ska inte dricka något stillastående vatten kanske? Nej, men allt som rinner är bara att köra på. Ja, det kör vi på. Fråga nummer två. Ja, jag kör. Det. Allt som rinner är bara att pissa i mun. Och inte gult. Fråga nummer två. Det här är jag undrar. Det här med bergsyrsel, vad heter det när det börjar bli annorlunda? 8000 meter? Ja, men jag undrar, händer nu börjar jag hallucinera och inte vill ta det ner igen. Du känner att jag stannar kvar här uppe. Ja. Leave me behind, jag ska söva. Händer, vad händer med en när man kommer upp i en viss altitud? Det är syrebrist i hjärnan. Ja. Eller som vi... du, vid födseln. Fast det är som du gör nu. Du kommer inte drabbas av det här, Jimmy. Nej, okej. Okay. Jag har ju för det. Men det är inget som kan drabba oss någonstans. Vi kan inte bli lite goa på toppen. Jo då. Kanske. Får man lägga till på ondhetslistan igen, eller? Ja. Jag vill kryssa för vänster här också. På under här den. Ja. Alltså? Här. Ja. Det var 400 meter. Ja, men jag kände det på flyget. Men alltså, dina skor är ju, de ser inte så jättebra ut. Det ser ut som Maxi skor. Men hur... Jimmys däremot... Ja, de här jävlarna. Men det ser ut som riktiga Down-syndromskor. Nej, du, vad ska jag göra med den här lärskan? Doppar de med gummi där fram bara? Ja. Vad gör man med dina skor då? Här, jag kan köpa med Maxi. Du har inte ens Gore-Tex på dina, vet du det? Det ser ut som Gore-Tex då. Den här kantinen kommer jag slänga åt helvete. Vi så. Vet fortfarande inte vad som är Kebnekaise, va? Det här. Vilket berg ska vi upp på? Men det måste ju vara här, eller? Ja, det är någon av de där höga. Det får inte göra det, vi går helt fel. Tänk om vi går till fel. Varför är det inte fler folk här uppe, säger vi? Så är vi på Erika Rauka som är... Helvete, det är jättebrant ju. Ser vi upp där? Men jag vet inte vad... Alltså, såhär såg du ut på bild på... Vilken besviken min. Men såhär såg det här inte ut. Saken är att det här stod ju bara att det var Kebnekaise. Det stod inte vilken led det var. Men det märks. Men vad är södra leden? Vad har vi för djur då? Björn sa någon. Tjäder vet jag. Ren. Finns det vilda renar? Det gör det inte va? Allt är väl boskap liksom. Ja precis, eller nationalparksdjur. Det var ett eget ord. Kommer man grina när man är längst upp? Ja. Typ sådär overjoyed. Ja. Man tar bort syrmasker. Eller känner man mer, ja. Eller känner man mer typ sådär aha. Det blir inte. Det blir inte värt det. Dubbelt jobbet. Jag måste säga lite så här, det här med att gå sträckor. Nu är det ju så här, okej, det här vyn är jättevacker. Ja. Men om jag går 500 meter till så är det exakt likadant. Det jag menar lite så här, om tre timmar är likadant också. Ja, det är inte så här, vad ska hända? Du ger mig för en halvtimme sen. Wow! Nu helikopter. Jaha, vad har du mer till med det då? Vad har du mer till med det? Jag har ju Grand Canyon med Orke. Ja. Jävlar vad fett. Sen en timme senare. Fan, skit i det här nu. Ja. Det är så jävla tråkigt. Vi tänker oss att höjden bakom det stora berget rakt fram så är det som ett litet, en bula. Ja. Alltså vi, vad uppskattar vi, hur långt är det dit? 200 meter. Ja men i tid, vi får säga alltså, tid. Ja men alltså det ser ju ut att vara typ 300. Ja 300 meter ser ut att vara. Det är lite strimma vatten. Jag vill så här, jag säger 15 minuter. Jag säger 30. Jag säger 20. Nej det är ju ingen jävla, nej ja okej. Jag säger 30. Mm. Jag skulle vilja säga 40 till och med. Ja, jag vill inte gå. Det är bort till det röda tältet. Det är förbi ett vatten också. Det är ju fors där nere. Går vi rätt ner här eller? Ja, vi går rätt ner. Yes. Okej. Okay. Men bra, vi får se vart vi landar någonstans. Ja. Vi börjar väl knalla. Vad tid är på? 20. Får man ändra tidsuppfattningar? Nej. Du har exakt 7 minuter på dig, Jimmy. Vi har det. Vägs in lite där i Orke. Ja, det är bra. Våran tanke är ju också, det är ju inte bara det här att vi ska tälta ner, utan vi ska även tälta upp typ på toppen. Ja. Alltså, det finns ju Orke som har en kollat. En toppstuga. Vad heter det? Toppstuga. En toppstuga, ja, där man kan söka sig till ifall man har... Gått i bräschen, vad säger man? Nej. Ja, i nöd.
Är det ont nu alltså? Nej, ska jag vara. Men vad heter det? Nu är det bara pannben, grabbar. Nej, men jag tänker så här. Vi kommer upp dit. Vi har tänkt att vi ska gå upp i typ 2 liksom. Så vi kommer komma upp på toppen hyfsat sent. Mm. Och då ska vi liksom tjuva oss åt och övernatta den här stugan. Man får inte göra det om Nej. Man inte är i en nödsituation liksom. Och då är ju vi, stackars vi tre. Vi brukar vara det. Vi är ju i en nödsituation så vi kommer övernatta där förhoppningsvis och även då vakna upp på toppen. Så att man sen då bara kan... Sen vet man ju inte hur mycket äckligare folk det är som gör samma sak. Det vet vi ju inte. Ja men det är spörs. Ja det är nice. Än så länge rätt tur med vädret eller? Jaha. Jävligt gött. Tills den börjar gå ner här borta. Vi vill titta på vädret, men det ska ju vara äter det var skitdåligt. Ja. Ja. Jag tappar fokus, jag börjar bli så hungrig. Är du hungrig? Ska du ha Jöjes pilsnickar? Nej, men jag tänker ju på den nu. Va? Ska du ha Jöjes pilsnickar? Hur ska vi göra eld? Vi har ett stormkök. Yes. Spritkök. Spritkök, ja. Jag känner, här är inga konstigheter när man har såna här skor. Åh, jävlar! Det händer ingenting med dem här. Nej, det gjorde jag inte. Så det kan inte du göra, Matti, för då är det ju bra till skorna. För det är Gore-Tex, det är inte lika bra som Gore-Tex. Hur tar man riktigt skorna då? Vad heter de? T2000? Men har vi så här roligt så kommer vi upp på några timmar. Har vi så här roligt i nedförsbacken så kan det inte vara något problem. Nu börjar vi närma oss tältet, nu kan vi peta på nästan. Får kolla, vad ser jag? Ja, vi borde inte jättelångt borta. Vi är lätt där om en minut. Du är där om en minut. Ja. Det var ett beslut som gjordes där, såg jag. Ska jag eller ska jag inte? Nu, Johan! Ja! Täten! Japp, det är djup, det är djup. 10 000! Och så... Ah! Ica Maxi. Aj, nu... Aj! Aj, så i vattnet är det ganska mycket mer mygg också. Ja, men inte rinnande, va? Det ska vara stilla i sådana fall. Ah, okej. Okay. Tillägger även en smärta i vad heter tån efter stortån? Ringtån. Ringtån. Pektån. Fuck-you-tån. Där händer det något nu. Det känns som att jag trampar på en tagg. Är det din dubbeltå eller är det den som är enskild? Vilken utav dem? Syntoppen eller? Vad tror ni om här nere då? Det är vackert ändå. Då har vi inte vatten här eller? Nej, det har vi inte. Nej. Den stenen här nere? Ja. Jag tror på att röra oss hit typ för att slippa lite av ljudet men ändå nära och hämta vatten. Ja, men det är bra. Jag tror ni är här, Matti. Ja, det är bra, Jimmy. Bra spring, steg där. Spring. Jag hoppas inte du trampar snett. Ju fortare det går desto bättre är det. Det ser ut som att man springer från Securitas när man snott en bil. Vad händer här nere då? Eller här, Johan, där du står nu. Ja, typ. Här känns det jävligt bra. Ja. Här blir det lite upphöjt också. Här är det väl... Och här är det mjukt och gött. Här är det jättemjukt. Ska vi köra här? Här kör vi. Ja, bra. Då landar vi här nu då. Check. Här är det. Ja. Luktar lite brokärs. Ja, men det är precis. Får du med kentrinerna då? Kentrinerna är med. Ja, det är bra. Jag ska le lite lätt på hoften bara. Ja. Så att man kan köra så här. Ser bra ut, den svajar då. Farsdans. Det gör man gärna i natten, jobbar man med. I farsdansen. Den är mörk! Fjällgrabbar! Ja. Nej, första skadorna. Titta på det här, Johan! Jag har ont, gjorde det! Jag tror att du hade det. Nej! Jag har fått en blod, Matti.
Jävlar, det spärmar det där. Energinivån är bra i alla fall, det har vi där. Vad gör man? Känner man sig lite uttråkad? Ja, här... Du börjar gå eller? Jag kan inte gå upp på toppen. Det är inte sitt och packa om allting där. Tänk på TEDx, du sa att den kom kaffe där så. Så, då var jag på toppen. Och så turas jag på med Johan snabba glasögon också. Ja. Det går det jättefort. Nej! På riktigt nu. Nu har jag hört två versioner. Vi säger att vi ska gå däremellan. Och någon säger däremellan. Vi ska däremellan. Martin, håller du med? Ja. Du vill få att vi ska däremellan. Jag hörde att man ska över bron där. Ja, det ska vi göra. Ja, och sen går upp där emellan. Ja, jag tror det är det. Jag tror också det. Vart är Kebnekaise? Nej, bakom där. Bakom den där. Bakom där. Vi ser det inte ens. Nej, nej. För vi ska gå upp för ett berg för att gå ner. För att, upp och ner upp ska vi nu. Nu känns det helt så här. Ska vi göra det? Nu kan vi göra vad vi vill. Vi kan göra exakt vad fan vi vill. Det är människor. Vi kör. Vi kan göra vad vi vill. Ja, jag vet. Jävlar. Vet du vad jag var inne på, eller? Nej. Vi tog fel väg. Ja. Jaha, gick ni den vägen? Men gud, alltså, ni har varit framme för länge sedan om du har gått den här vägen. Åh, jag börjar bli syk i huvudet. Det ser ut som att det är regnväder som kommer. Skulle det inte regna så här ett tag, gubben? Vi är två. Vad är klockan? Halv två. Ja, okej. Perfekt.